Lucia. Det känns lite märkligt att det har gått så fort redan. 12 december här. Vi ska dansa färdigt Boot Scooting Boogie idag. Ny julslips på dagens lära. Och har jag slips varje dag? Nej, jag har inte slips varje dag. Men nästan alltid när jag jobbar. Ja, inte riktigt, men ofta. Framförallt på bröllop och liknande där underhåll eller gör toastmasterjobb och sånt. Då har jag ju alltid slips på mig. Och nu är det ju jul. Då är det julslips varje dag fram till julafton. Och det hoppas jag ni har allihopa. För det är ju så snyggt med slips. Mm. Otroligt trevligt. Boot Scooting Boogie höll vi på med. Vi hade gjort hälarna i början. Och så var det 4 stycken efter dem med pauser. Vi gjorde wine åt höger med touch. Wine åt vänster med touch. Sen backade vi 3 steg bakåt och så gjorde vi scoot. Och så var det framåt, vända runt ett halvt. 3 steg bakåt och scoot. Där var vi när vi slutade igår. Då står jag ju vänd mot bakvägen eller mot klockan 6. Så jag gör samma sak som innan. Jag ursäkta. Jag vänder mig runt och så låtsas vi nu att jag står mot bakväggen redo att göra de 2 sista åttorna left. 1,5 sista åttan är det kvar. Så vi har gjort skutet på höger foten, vi har skuttat bakåt. Sista delen är fram, kors, fram, 3 gånger om. Så vi börjar på vänster och gör fram, korsar höger lite bakom, fram på vänster och så skrapar vi med höger foten i marken. Likadant igen nu där höger leder. Fram, kors, fram, skrapa i. En sista gång, men här är skillnad att vi avslutar med att landa på båda fötterna för att kunna börja om dansen från början. Så gör vi fram, kors, fram, landa på båda fötterna, dans färdig för att börja om med lite swivel heel så som vi drog igång den en gång i tiden. Vi tar bara de sista stegen en gång till. Tyngden var på höger, vi hade gjort skuttet och vi gjorde fram, kors, fram, skrapa, fram, kors, fram, sköf, fram, kors, fram, landar på båda. Så, på linedance-bok skulle man säga locked shuffle steg fram med scuff eller brush, beroende på vad man väljer att kalla det för. Så det sista var på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Ja, nu är ju räkningen lite annorlunda för vi var ju mitt i en åtta från början. Därför stämmer det ju inte riktigt nu när jag räknar. Vi tar hela dansen från början till slut. Alla 5 åttorna, 40 steg totalt. Vi började med häl, häl och 4 styckna hälar. Wine åt höger, tillbaka igen. Vi backar bakåt nu och gör vår scoot framåt igen. Vänder runt ett halvt, backar bakåt. Framåt nu. Fram, kors, fram. Fram, kors, fram. Och fram, kors, fram. Dans färdig för att börja om. Ni får den på räkning också. 5, 6, 7, 8. 1, 3. 5, 6, 7, wine. 1, 2, 3. 5, 6, vi backar på 1, 2, 3. Framåt. 5, 6, 7, vänd runt. 1, 2, 3 och framåt. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dans färdig för att börja om från början med häl. Häl. Nu går vi åt sidan. Vi går tillbaka igen. Backa bakåt och skuttar. Framåt igen. Vänder runt ett halvt. Backa bakåt och gör skut. Och så var det fram och korsa. Fram, kors, fram. Fram, kors, fram. Och fram, kors, fram. Imorgon så tar vi en till musik. Boot Scooting Boogie. Häng med då!